Ja, då befinner vi oss ovanför valven i domkyrkan. Här är en konstruktion som faktiskt håller ihop hela domkyrkan. För taket är egentligen alldeles för tungt för väggarna här. Så skulle vi plocka bort de här järnbalkarna så skulle det faktiskt inte finnas någon domkyrka kvar överhuvudtaget. Detta gjordes av Helgo Zettervall på mitten 1800-talet. Tidigare fanns det strävor, alltså pelare ut från kyrkan som höll ihop kyrkan. Men när man då tog bort dessa under den renoveringen han genomförde, då var han tvungen att bygga den här så kallade mekanokonstruktionen. I det norra tornet har vi tre av domkyrkans klockor. Den största klockan som vi har här, som ni sen ska få se på en annan bild, den spräcktes faktiskt onsdagen den 12 augusti 1925 under en själaringning. Själaringning, det är en sån ringning som man gör för i församlingen avlidna personer. Sen göt man om den och till fastlagssöndagen 1927 återinvigde man denna klocka. Den väger 3200 kilo, det vill säga 3,2 ton, och den är stämd i ett H. Den gamla mellanklockan är för tillfället deponerad på Domkyrkomuseet, och den har varit sprucken så långt tillbaka i tiden som nu levande lundabor kan erinra sig. Den är en omgjutning från 1706 av en mycket äldre klocka. Och den klockan som ni ser i bild är den nuvarande mellanklockan. Det är en helt ny klocka från 1926, gjuten i Ystad hos Olssons klockgjuteri. Och inskriptionen på den är från Svenska psalmboken nummer 162, vers 1. Den väger 1,5 ton, det vill säga 1500 kilo. Och tonen på denna är ett diss. Och den äldsta klockan vi har i domkyrkan, det är den vi kallar för lillklockan eller Birgers klocka. Den är från 1513 och den väger någonstans mellan 800 till 1000 kilo. Och tonen på den är ett siss. Och detta var den helt okända klangen ifrån den femte klockan som aldrig används. Det var faktiskt första gången jag själv drog i det bandet. Och den tonen ni fick höra var ett H. Den väger 179 kilo och är gjuten 1739 i Malmö av Andrea Wetterholz. Och den hänger allra högst uppe i södra tornet under takhuven. Och den kallas för klinkan. Men det är som sagt de fyra klockorna ni såg från början. Det är de som i princip dagligen ringer över Lund. Tittar vi över en fantastisk utsikt som man får från det norra tornet där vi befinner oss på nionde våningen. Cirka 40 meter upp. Lite disigt är det just idag. Annars så ser man faktiskt ända bort till Helsingör och linjen av Danmark. Men utsikten är alldeles hänförande här uppifrån.